Så Jonas var en underbar person. Han ville aldrig något ont. Han ville inte göra något illa. Inte lätt för mig. Jag lever med en stor, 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 stor sorg. Vid minnesplatsen på innergården på Gustav Adolfsskolan brinner ljusen för Jonas Haifi. Han var på väg hem efter en kväll med sina vänner när han sköts till döds. Bara några kilometer från platsen där Jonas sköts mördades hans storebror 2 år tidigare. Du har förlorat 2 söner. Hur skulle du kunna beskriva den sorgen? Det är svårt. Jag kan inte hitta rätt ord för det här. Jag kan inte, vad ska man, jag vill gärna svara men jag hittar inte ordet. Jonas Haifis familj och vänner har reagerat på att han utmålats som kriminell. Både Jonas Haifi och hans storebror har dömts för brott. Storebrodern dömdes bland annat 2015 till 3 års fängelse för rån. Enligt handlingar som Kvällsposten tagit del av försökte föräldrarna göra allt de kunde för att sonen skulle komma på rätt väg i livet. Jonas dömdes som 17-åring för grov misshandel tillsammans med 2 andra. Offret blev bland annat slagen i huvudet med en gatsten. Enligt domen var det inte Jonas som slog. Han dömdes också dagen innan han mördades för en mindre förseelse. Den här gången handlade det om att han slog upp en bildörr som träffade en polis i samband med att han fick en p-bot. En ledande polisman uppgav tidigare för Kvällsposten att mordet på Jonas Haifi och hans äldre bror hängde samman och att de i båda fallen handlade om pengar och narkotika. Men Jonas Haifi har inte dömts för brott som gäller pengar eller narkotika och har aldrig suttit häktad. Precis, han är en trevlig kille, mycket villig. Han har sitt jobb. Han tränar, han är idrottskille, han tränar. Och han har, vad ska man, planer för att börja och läsa igen. Bygga upp sina betyg och gå vidare med det. Jag har studerat kriminologi i 3 år. Jag har tagit lämna in min kandidatuppsats i statsvetenskap. Om du går närmare dit kommer du se att det är, vi har läkare, vi har advokater, vi har lärare, vi har ekonomer. Alltså det är ingenting. Jonas supportar mina tankar. Vi snackar alltid om romantiseringen i våld och förorterna. Liksom, att det har blivit okej. Okay. Det har blivit normalt att vara mördare. När folk ser någon gå bort så är det liksom en siffra. Men Jonas är ingen siffra. Jonas ska inte vara en siffra.